Är de inne eller vart är de? Kan du rulla till mig, Sebbe? Jag vet inte, jag försöker. Jag har ingen aning om det. Han var E75 lät det som, men jag är inte helt hundra. Det lät som det. Han är nära, han är jättenära. Är det hörnet? Var sköt han mig ifrån? Nej. Rakt fram där. Rakt fram där. Ja, jag är död alltså. Jaha. Jag vet inte var jag blir skjuten ifrån. De här vigelhusen. Spring Jocke. Jag stick bara. Var han inne i stan eller? Ja. Jaha. Han måste ha smyga in. Jag hörde inte han ett dugg, men han sköt mig i ryggen. Oh, där var han. Hopp! Höger. Vänta. Ja, snyggt. Höger. Akta, spring in i den. Correct! What? Har du det på film eller? Ja, åh fy fan, vad det sjukaste jag sett alltså. Wiffa med karren upp i nävarna och bara... Åh gud. Fan, varför hade du inte stekpanna? Fy fan vad grymt det skulle vara. Det var nice. Han blev ju fan kär, det blev fan bättre. Ja, det där var fan riktigt jävla nice alltså. Det var ju rank 1 alltså.